Köttbullar. Äkta svensk. Och ingen lingon. We should put lingon. People Swedish here, we use a lot. It's very, very special for us, for Swedish people, like me. Vi behöver shorts, underställ, alltså inte underställströja, men shorts, underställ. Jag kanske har allting här. Jag tror det. Ja. Vad sa du? Kolla tiden nummer. Fel. 10 är Kaja, eller hur? Ja, det är den jag har nu. Jag heter Raheb Mufti och jobbar som idrottspsykologisk rådgivare. Min roll här i Hammarby är att jobba med de mentala delarna av idrotten. Hur vi hanterar motgångar, hur vi stärker varandra i laget och ja, hur vi jobbar med tankar och känslor helt enkelt. Jag kommer framförallt sitta i små grupper med spelarna och jobba lite sessions där vi tar upp olika ämnen kring idrottspsykologi. Och så diskuterar vi det, hur vi kan jobba med det och hur vi blir bättre helt enkelt. Five channels or three channels in your end? But then in the first day go. Go? Yeah, yeah. Hey Simone. Hi. Hi Ellen. But then in the first train go.
Den har gått riktigt gott. Syns vi är lite hurtiga ut, vi ser skarpa ut och vi tränar riktigt gott. Två träningar idag, det var lite hårt, men nu gläder vi oss till kamp imorgon. Jättebra. Skönt. Bra fart. Kamp imorgon. Nu kör vi. Väldigt bra. Fint väder, sol. Bra väder. Varmt. Den har varit jättebra. Intensiv. Vi är just klara med andra passet. Nu är ett gympass. Men inget att klaga på. Strålande sol, bra mat, bra träningar. Härligt. Och Bella, vad känner du att vi som lag ska få ut på den här campen? Jag tycker att vi ska öva på att lära känna varann. Och komma ihop som lag mer. Eftersom att det är ganska många nya. Och från F19 också. Nej, men utveckla oss både som spelare och som lag. Utveckla vår spelstil och förbereda oss in mot cupen. bli mer sammansvetsad gäng. Det är ganska bra allerede, men bli ännu bättre och så bara bli det bästa laget i Sverige, Europa. Hur känns det inför matchen imorgon? Det känns bra. Nu pratar vi svenska. Men nej, det känns bra. Tycker vi har haft två bra träningar idag och bra tre första veckor hemma i Hammarby. Så vi ser fram till matchen imorgon. Jag tror det kommer att vara att vi ska vara fokuserade hela matchen. Vi ska ge 100%. Allting kommer inte att vara perfekt. Men vi ska jobba hårt och så med tiden kommer det att bli perfekt. Hur känns det att vara i värmen? Känns det bra? Det känns skönt. Skönt att kunna träna i shorts och t-shirts. Det är ett väldigt gott norsk lag. De har haft många mistat många spelare, så det blir spännande att se hur de är. Våga spela vårt spel, ha tempo i bollen och ja, gå i hårt i högt press, vara aggressiva. Vinna. Jo, men spela som vi har gjort i det sista. Mycket vändning och högt tempo. Bli ändå bättre känt med varandras kvaliteter. Så vi blir lite mer samspelade som ett lag och så ja, träna gott. Åh, fy fan, du ler av mig när jag svarar. Nu försöker jag svara seriöst. Mycket bra. Mycket bra, Thea. Tack så mycket. Eat, sleep and recovery.